Varför hade Jack Lillipu cigaretter ur Karpovs last? Och varför hade han pratat om sin syster som om hon vore död? Låt gamlingarna sörja i fred, hade Jack slagit fast. Och samtidigt låtit förstå att Sirjes försvinnande var något som endast angick paret Larsson. Jag hade fått en ny mobil av Ryskov och knappade ur kalendern in nummer i mobilminnet. Men retfullt många viktiga kontaktuppgifter hade försvunnit ner i Finska vikens djup. Plötsligt insåg jag att Sirje säkert också hade en mobil. Var fanns den? Jag hade inte hittat någon telefonbok i Larssons hus. Endast några anteckningar i bordskalendern. Numren som fanns sparade i mobilen skulle kunna avslöja något. Jag låste Forden och gick in i Larssons bokhandel. Sirje har en mobil. Hon har den med sig. Och jag har förstås med jämna mellanrum försökt ringa till den och lämnat meddelanden på svararen. Men förgäves, förklarade Larsson som till ett barn. Han stod bakom försäljningsdisken i sin blå yllekofta som förstärkts med mockaskinn. Jag grämde mig över att mobilen kom på tal först nu. Ni förväntar er tydligen att det här försvinnandet ska lösa sig av sig självt, Karpe. Eller så antyder ni att jag hindrar er på något sätt. Jag trodde verkligen att ni skulle duga till något, hetsade Larsson upp sig och vred på skalmarna på sina första glasögon. Jag tänkte att ni skulle ha lite finsk sisu, men ni är ju slapp som en ryss. Har de lyckats fördärva er så? Larsson pressade rösten till en ännu kärvare ton. Fan, jag väntar mig att ni tar reda på var Sirje är eller vad som har hänt henne. Och jag vill veta hur obehagligt den är. Jag försäkrade Larsson så lugnt som möjligt att jag skulle göra allt för att lösa fallet.